Vad heter hon, sa du? Kira. Va? Kira. Tira. Kira. Tira, ja. 10 månader gammal. Mm. Hur mycket väger hon, tror du? Hon är väger... Ja, 34 kilo. Har du haft hund lång tid, kanske? Nej, 10 månader. Har du haft, ja, har du aldrig haft hund för? Jo, en liten schäfer, länge sedan. Ja, ja. Vad tror du om Arvikas framtid, för exempel? Jag tänker ungdomar, vad ska de syssla med för att klara sig? Träna. Träna, ja. Ja. Men vad ska de leva av då? Vad sa du? Vad ska de leva av? Vilket jobb ska de ha? Ja, det vet jag inte. Tyskare. De måste ha jobb. Finns det jobb till ungdomar här i Arvika? Nej. Norge. I Norge, ja. Jag jobbar själv i Norge. Vad jobbar du med? Jag jobbar på Stenar Recycling. I Norge? Mm. Vad fan, är det sån svensk företag? Det är en svensk firma. Är det den som har fixat jobb till dig? Nej, men Stena är svenskt. Ja, ja, men jo. Men hur har du fått jobben med? Genom Sverige eller Norge? Nej, jag åkte till Norge och sökte jobb. Ja, sån ja. Mm. Är det gott betalt då kanske? Skulle du vilja anbefala att folk kommer till Norge och inte tar jobb där med? Vad sa du? Du vill att ungdomen i Farvik ska åka till Norge? Ja, varför inte? Det finns ju massa jobb där. Det gör det, ja. Ja. Men då blir hela Farvik blir avfolkad av det. Ja, men det är ju... Gör ingenting. Du menar, okej, då säger vi det. Okej, tack så mycket.